trea kan vara helt besatt. Och fyra går till är från skatt. Och fem jag kompromissar kan. Så sex springande snabbt kan lista mera. För jag är komplicerad. Det känns helt overkligt att få vara här igen. Vi gjorde en av de sista spelningarna på turnén just här på Cirkus i våras i mars. Innan vi var tvungna att ställa in allting.